Hej, välkommen till ett nytt avsnitt av Max recenserar. Det är dags att titta närmare på Sync Golfs drivers. Samma koncept som Sync Golf Nano hade på sina enklubbor har de även på sina drivers. Någonting som jag tyckte var väldigt intressant, och vi ska titta på vad datan säger och vad jag säger av mina erfarenheter. Vi kör igång med en gång. Förra veckan recenserade jag Sync Golfs hjärnsätt utifrån samma teori som också kommer gälla för driven. Jag rekommenderar att börja där för att verkligen förstå själva tanken och idén bakom. Men här är det precis samma sak. Vi har tre olika längder på deras drivers. Vi kommer ha lite olika loft i klubbhuvudena. Men annars är det tänkt att helt enkelt vara anpassat efter spelare på olika nivåer. Och vi har helt enkelt återigen en large som är ungefär standard lane på en driver. Jag tror den ska vara 44 tum. Vi har sen en medium som är 1,5 tum kortare. Och vi har en petit som är 3 tum kortare. Som sagt, precis som i järnklubborna kommer samma sak gälla här. Det här är ungefär en regular skaft som sitter i alla tre. Det vill säga att de är, även om de är lite kortare, är de inte på något sätt sladdriga eller någonting sånt. Och den enda lilla skillnaden som är, det är att deras standard driver, eller deras large driver, har 12 graders loft. Medan medium och petit har 16 graders loft, vilket är ganska mycket för en driver, men det är väldigt smart tänkt. Vi kommer snart tillbaka på varför. Jag har också med min egen driver bara för att slå ett förslag med den och visa skillnaden i förhållande mellan en driver som är anpassad efter mig, en driver som jag verkligen tycker om att använda, och se vad datan med den säger gentemot datan med våra andra drivers. Så det är mycket intressant på gång i den här videon. Jag har slagit en hel del slag med alla de här tre. Jag har också använt de här tre med spelare på lite olika nivåer som har fått prova sig fram. Och det är lika intressant med de här driverna som det var med järnklubborna. För jämförelsens skull tänkte jag börja med att slå en av mina egna drivar, eller en drive med min egen klubba. Och helt enkelt se vad jag presterar där. Jag har som sagt slagit en hel del tidigare idag med de här klubborna bara för att samla en massa data. Jag har provat, just driverna är lite speciella, känns lite roligare än järnklubborna, därför jag har slagit väldigt mycket mer slag med dem. Jag har fått göra lite tester med andra spelare sagt, men en bra drive. Jag har flightscope bakom som mäter. Bra träff. Eller helt okej träff i alla fall, flyger bra. Liten drå. Vi ser vad datan säger om den där. En klubbhastighet på 109,5 miles per hour, vilket är helt okej för att vara mig. Ganska talande för det. En smash factor på 1,41 med en total carry på 266 yards. En bra drive helt enkelt. Jag ska inte gnälla, kanske spann lite för mycket. Jag tror jag träffar en lite för högt. Men helt enkelt en bra drive. Där har vi någonting att jämföra med. Och när vi jämförde järnklubborna i förra veckan så var det faktiskt så enkelt att de betedde sig väldigt likt. Jag känner också det när jag står här. Nu har jag gått upp till våran large driver. Så peggar jag upp ett slag där. Så den här är lika lång som driven jag precis slog med. En standard driver. Jag har 12 graders loft, vilket är nästan 3 grader mer än vad jag spelar vanligtvis. Vilket kan påverka spinnen i bollen ganska ordentligt. Den är betydligt lättare känner jag jämfört med det skaft och den klubbhuvud jag spelar. Lättare än jag skulle tycka om. Och det här ger mig en liten känsla av att den är lite svårare att kontrollera. Men det där är nog mer upplevelse. Det är ofta där skaften kommer in. Jag ser mer intresse i att se vad klubbhuvudet gör. Så vi tar ett drive här. Riktigt bra träff. Bra bollflykt. Jag upplever inte riktigt samma feedback från den här som från tankless-driven. Men bra träff. Bra fart i klubban. Bra fart i bollen. Ni ser här. Den där hade jag en svinghastighet på 112 miles per hour. Men en lite sämre bollträff på 1,32. Vi går en carry distance på 250 yards. Så en total längd på 269 räknar han ut. En bollhastighet på 148 miles per hour. Den här bollen spann dessutom ungefär 1000 varv mer. Vilket kommer att påverka längden också. Men som sagt, med tanke på att den inte är anpassad efter mig. Så kändes den bra. Längden är inga konstigheter med. Vi tar och växlar upp lite till. Vi tar medium driven. Eller växlar ner kanske ska säga. Så nu är det 1,5 tum kortare än standard. 16 graders loft. Även på den här. Vilket kommer vara en väldigt stor skillnad. Så det här är som den fairwayklubba jag har i bagen. Faktum är den är extremt lik den fairwayklubban jag har. Bara det med ett större huvud och lite mer trampolineffekt troligtvis. Så vi tar ett slag här.
Mycket högre bollflykt, inte riktigt som jag vill ha den. Bra, hög träff men ganska centrerad träff. Och så ser vi vad datan säger. Datan säger att den här hade en svinghastighet på 106,6 miles per hour. Helt okej ändå. Mycket riktigt, 1,33 smash factor. Ännu lite mer spin, ungefär 700 mer i spin. Så nu börjar det komma lite väl mycket spin i bollen för att vara mig. För att jag ska vara bekväm. Men ändå 2,31 i carry distance, 231 yards. Får godkänt med tanke på hur den känns. Och avslutningsvis våran Petit, 3 tum kortare, 16 graders loft. Det här är riktigt specialare. Men återigen, den här känns faktiskt förvånansvärt enkel att kontrollera. Och samma sak egentligen medium diven. Det är inte så att de känns sladdriga. Det känns inte så att jag inte kan gå på bollen. Som sagt, 106-110 miles per hour, det är helt okej. Och det visar också att klubban levererar bra. För det är inte så att jag känner att bollen bara sticker iväg som en för mjuk klubba kan göra för mig. Så vi går på den här. Måste anpassa mig lite mer än jag tycker om där. Bra bollträff, sticker jag in lite höger. Men då helt okej flykt, alltså 16 graders loft är ju ganska mycket. Så det är klart att det kommer förändra bollflykten mot vad jag kanske vill se i en driver. Men, vi ser vad datan säger återigen. Så en lite 3 tum kortare än standard, det märks på... Vad har vi klubbhastigheten gick ner till 102,9. Smashfaktorn gick upp till, eller gick ner till 1,26. Spinnen kommer nu strax över 6000 varv, vilket lämnar en del att önska naturligtvis, men med 16 graders loft, en hög träff, ja, så är det helt okej. Den karrade 198 yards, så att där träffade jag bollen kanske inte riktigt perfekt, men vi tappar lite mer här, och det tror jag visst tack vare att jag nästan tappar 10 miles per hour i klubbhastighet. Och det är också det jag ser som kanske den stora delen som kommer förändras med våran driver. Vi tappar i klubbhastighet och nu hade inte jag de här riktigt bra träffarna som kommer ta igen för den delen. Men klubborna beter sig väldigt väl för att vara i den längd som de är. Och det känns som att jag kan gå på klubban väldigt hårt men fortfarande få ut ett bra resultat, vilket är väldigt intressant. Och fortsätter vi prata lite kvalitet på Sync Nano Drivers så tycker jag den är bra. Klubbhuvudet levererar, jag får hjälp ifrån klubbhuvudet, det ser jag också i datan, inte så att jag tappar en massa ballspeed till exempel. Jag upplever att det är helt okej att få feedback, det är lite mer av det lättspelade hållet skulle jag säga. Så jag får inte lika tydlig feedback på träffen här som jag får i min tightless driver. Vilket inte är så ovanligt när det är mer lättspelade klubbor. Och jag skulle nog likna det här vid mer lättspelade modeller på drivers, och det är inte så som sagt att vi tappar någon fart. Utan det är bara feedback som blir lite annorlunda, och jag tycker om att få tydlig feedback för mig själv. Men pratar vi hobbygolfare och golfare som vill ha det så enkelt som möjligt, så är det här troligtvis någonting som passar alldeles utmärkt. Skaftet återigen är samma sak. Den jag faktiskt upplever var minst passande för mig, det är den, vad ska vi kalla den, standardlängden. Men det är också troligtvis där jag har lättare att jämföra. Där tycker jag att jag upplever skaftet som lite mjukt. Men när jag väl slår bollen upplever jag inte att det är det här helt kaotiska där bollen kan gå åt alla håll och kanter. Utan faktum är att jag får ganska bra kontroll trots att jag upplever den lite mjuk och lite lätt för att vara för mig. Det är som sagt mer en personlig åsikt. Men en väldigt bra kvalitet i produkten rakt igenom. Och det spelar ingen roll om du har en 16-gradig petit eller en 12-gradig standardklubba, så är känslan från kvalitet från både klubbhuvud och skaft väldigt hög. Men ännu en gång så är inte de här produkterna riktigt menade för den typen av golfare som jag är. Jag kan se att det funkar, jag ser i datan att det presterar på ett bra nivå. Men som sagt, det är inte riktigt mig de är tänkt för. Jag har sett golfare, hobbygolfare som har fått prova de här också. Och jag upplever att speciellt de lite kortare driverna med mer loft kan göra stor skillnad för många golfare. Alltså är du en spelare som är lite kortare eller kanske har behov av en lite kortare klubba. Du vet till exempel hur mycket jag är för att greppa ner en driver. Och jag kan tänka mig att det här tar bort lite av det tänket om jag helt enkelt byter till en betydligt kortare driver. Men det kombinerat med en liten högre loft gör att även de långsammaste svinghastigheter i min värld har fått mycket hjälp. Och jag har sett flera golfare som knappt kan slå en driver, en standard driver om vi säger så, som får iväg den här riktigt, riktigt bra. Till och med den absolut kortaste, där de får mycket mer fart i klubban, en mer centrerad träff, och loften hjälper dem också att få upp bollen i luften när de flyger så långt som bara möjligt. Så jag har verkligen sett hur de här kan hjälpa golfare på många nivåer. Är du en låg handikappare kanske inte det här är någonting som du ska kika in på. Däremot om du är en hobbygolfare som har problem med driven, som känner att du vill ha lite lättare att komma ifrån tee, då är det här verkligen någonting värt att prova. Och som sagt, den presterar likt hur
min egen driver gör. Det vi måste ta hänsyn till här i förhållande till järnklubborna tycker jag, det är ju hur olika optimeringen är mellan en driver där många delar ska stämma för att bollen ska gå så långt som möjligt, mot en järnklubba där vi har lite saker vi kan komma undan med lite grann när det kommer till spin, angle of attack, allt vad det är. Så att, ja, det är inte så konstigt att det blir lite mer påtagligt här, men det är fortfarande inte så att en 3 tum kortare går så mycket kortare. Jag tror att under mina tester kunde jag få den upp i 220 meter ibland när allting väl stämde. Men det är svårt att anpassa det återigen där det kommer handla om. Men har vi en lite lägre svinghastighet, det är svårt att få upp en driver i luften och det är svårt att få en driver att gå långt, då kan det här verkligen vara någonting som passar väldigt, väldigt väl. Och som sagt, kvaliteten är bra och jag kommer säga samma sak här som jag sa om järnklubbarna. Det vill säga att är det så att du är intresserad av att göra det lättare för dig att spela golf, då tycker jag verkligen att det här är någonting du ska prova. Återigen, det kan vara så att du inte alls gillar konceptet och du känner att det blir svårt att lägga om svingen och behöver anpassa dig väldigt, väldigt mycket. Och det är jag helt förstående för. Jag vet själv hur mycket svingar jag har tagit på mig för att hitta tillbaka till att kunna slå alla tre på ett bra sätt. Men det kan också vara så att du väldigt fort inser att ja, men det här känns verkligen mycket lättare. Jag beskrev det i min första recension som lite mer frihet. En klubba som är lättare att kontrollera, mer anpassad efter dig om du går i en kategori som behöver en liten kortare driver. Så är det här verkligen ett steg i rätt riktning som kommer att göra det enklare för dig att slå en bra drive eller slå en bra järnklubba om det hade varit järnklubborna vi pratar om. Och är det som sagt så att du är intresserad så är det väl värt att prova. Men jag vill också understryka just det att det här är en produkt du verkligen ska prova innan du får för dig att beställa någonting eller köpa någonting. För det beter sig väldigt annorlunda mot vad du är van vid en vanlig driver eller en driver som är standard idag mot vad faktiskt Sync Golf levererar. Och de levererar det bra, frågan är bara om det passar dig. Och det enda sättet att ta reda på det, det är att prova. Tycker du om det jag gör här på msbgolf.se, rekommenderar jag verkligen att prenumerera på min YouTube-kanal. Du missar ingenting jag gör nu eller i framtiden. Det är helt gratis och det kommer fortsätta vara helt gratis. Jag finns också på sociala medier, Instagram, Twitter, Facebook. Följ mig jättegärna där. Så länge för att tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.